Härlanda kungen och drottningen i Kalmar inför Victoria-dagen på Öland. Och de anlände i militärens fyrmotoriga transportflyg. Planet som är ett Lockheed C-130 Hercules blev kungaparet tvungna att ta för att hinna hem till Victorias födelsedag. De hade varit i Tyskland för världens största ridtävling Shio. Och för att hinna hem till födelsedagsfirandet på Öland togs beslutet att åka med Herculesplanet till Kalmar. Militärplanet var egentligen på väg till Stockholm men mellanlandade med kungaparet och deras sällskap. Herculesplanet transporterar vagnar bland de som används vid riduppvisningen i Tyskland. Kungen och drottningen fick vid transporten på planet sitta på så kallade klappstolar, alltså inga vanliga passagerarstolar. Men i gengäld hann de hem till Victorias födelsedag.